Bra Jack! Bra pass! Härligt Julian! Härligt! Härligt grabbar! Yeah.
50% av den långa. Han sätter. Vata! Ta första! Första stoppen! Ta stoppen den bara! Ja! Jo! Åh, vart är ju bra! Bestämt! Ja! Nej! Vilken räddning! Bra målis! Julia. Mycket fint pass. Det var jättesnitt. Bra Babbel. Oh. Det var jättesnitt, eller hur? Mm. Härligt vänsterfot, Julian! Bra pass, Lukas!
Bra, Bebe! Då visar det på helt fel stan. Bra Julia. Har jättebra. Oj. Åh, sen. 19 på, tar du det igen? Ja. Sen Otto. Ja. 19, du får sluta tappa. 90 målet ska du ha. Skoj! Här är stoppen. Kom igen, stoppsen! Kom igen, Yes! Yeah. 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 Yeah.